säga varför inte jag är hemma och firar din födelsedag. Jag fick ju ballongkort av Kent som födelsedagspresent. Jag trodde det var i Sverige eller i Danmark, men det visade sig fan av andra i Polen. 29 grader varmt och 40 ballonger. Spana läget. Oh, there is Kent. Yep. Okay, you go. Yeah, I try. Okay. Now you see me. Yeah. No, you don't. Grattis på födelsedagen! Jag ska bara stänga skiten. Super!